Hej gott folk. På förekommen anledning tänkte jag försöka förklara vad SPF Record är och hur det kan hjälpa till mot spam. Det är ju såklart en amerikansk påfund. Jag älskar förkortningar. För att förklara det så behöver man förstå lite hur DNS fungerar. Jag tänkte att jag ska försöka rita en DNS-server här. Det är ju inget annat än en namnserver som översätter IP-adresser till namn och vice versa. Till exempel någon domän då. Då har den en IP-adress. Nu hittar jag bara på här. Någonting. Och så vidare. Ja. Och det här är ju det här är ju domännamnet. Och det ligger i en namnserver, en dator. Det är många sådana här namnserver över hela internet. Hela internet är uppbyggt av namnserver. Och mailserver och så vidare. Om man ritar en mailserver här då. Mailserver 1 kan vi kalla den för. Sen kan vi göra en mailserver 2. Och kanske en mailserver 3. Sen kan vi säga att den här har hand om gmail.com kan vi säga, alla mail som ska dit och även google.com. Den här kanske, den här i mitten här kanske har hand om Aftonbladet, alla mail dit. Som förslag. Den här har hand om nisse.com, one.com exempelvis. Då funkar det så att om vi då har en användare på nisse.com till exempel. Så att vi har någon som heter Magnus 1 nisse.com och jag använder då den här mailservern när jag hämtar och skicka brev. Och ska då jag skicka ett mail till exempel Bosse 1 telia.com, då måste min mailserver här, den nummer 1 här, den här mailservern har det inget bra, så det är borta. För att jag ska kunna skicka mail till Bosse
då måste min mailserver 1 här. Den kan inte, för att den ska veta att den ska skicka det hit. Hur vet han det? Jo. Då frågar han DNS-serverna på internet. Han frågar den här då. Vart finns telia.com? Och då får den ett svar att telia.com, den är på mailserver 2. Och då vet mailserver 1 att den ska skicka dit. Så då skickar den brevet till mailserver 2. Och det nu är det intressant med SPF Record är att när det här brevet som ska hit kommer dit, och så har jag då den här som avsändare, då undrar den, då står det då nisse.com som avsändare. Då funkar det så att är det verkligen okej? Får den här mailadressen skicka sitt mail ifrån den här servern? Det som man gör då, det är att mailserver 2 frågar DNSen vilka tillåtna mailservers får sända e-mail från nisse.com. Det var nästan snyggt. Och då kommer den här svara då med att alla mejl från nisse.com ska komma ifrån mailserver 1. Kommer det från någon annan mailserver och den här domänen, då är det någonting som inte är rätt. Skulle till exempel mailserver 3 här skicka mail ifrån nisse.com, då kommer den här mailservern, mailserver 2 här, den kommer inte acceptera det. Men det här bygger på att man har lagt in den här informationen måste ligga då i DNSen för din domän. Det där är ju viktigt att lägga in. Det där är ju en funktion som man IT-tekniker ser till att det finns. Och finns inte den informationen i DNSen här, i serverna. Och det är det man kallar för record. Det är alltså det är en post. Det är bara liksom en inställning. Finns inte det, då kan inte mailserver 2, då kan inte den veta. Då får den så att säga strunta i det. Sen gäller det också att mailserver 2 verkligen använder den funktionen. Jag tror nästan alla mailserver idag gör den här förfrågan. Och det är det då, om det då är någon bluffare här, va? Så att vi har en användare som sitter här borta som har en adress på Gmail. Kosta Boda gmail.com exempelvis.
en användare som sitter som har den mailadressen, men han utger sig för att vara Klas 1 nisse.com. Om den här då, som inte ska skicka mail till Bosse här, då kommer han ju skicka mail hit. Och lite beroende på hur mailserver 3 är uppsatt, så han kan försöka och leverera det hit. Och då kommer den här mailserver 2 att fråga återigen DNS:en nisse.com, vad är tillåtet, vart får den skicka sina mejl ifrån? Då kommer den ju säga att ja, det är mailserver 1. Och då kommer den inte ta emot mejlet. Då skiter den bara i det. Och så är det funkar med SPF record. Och det där, då de har egna domäner, egen hemsida och egen domän och sånt, då är det ju inte alltid att man har koll på att man ställer in det där. Har man en standard tjänst, man har köpt en webbhotell och mailfunktioner från någon sån här stor webbhotell, då kan det vara så att de har lagt in det. Men flyttar man då mailtjänsten till en annan server, till exempel Office 365 och liknande, då stämmer inte SPF-record. Då måste man justera det. Det var ganska rörigt. Jag vet inte om ni hängde med. Det var ett försök i alla fall.